god morgon. I en testsändning med färg följer nu en liten underhållning från Trädgårdsföreningen i Göteborg. Men nu är det officiellt slut på sommaren 2015. Det här är nämligen årets sista sommarkväll. Och om det här nu hade varit en musikal och det hade stämt upp och brustit ut i en spontan sång och sjungit I had the time of my life. Men vi är ju rädda om er tittare, så vi ska skona er från det. Istället ska vi prata om musikal med några av våra gäster, till exempel Lasse Åberg. Vi ska också möta den svenska simningens nya stjärnskott och dessutom hela världens yogagirl. Men först ut, mannen som var statsminister förra sommaren. Den här sommaren har han blivit författare och 50 år. Fredrik Reinfeldt! Ja, du anar varför vi körde den, va? Cabaret. Till Cabaret. Just det. Ja. Du har väl varit konferensen i Cabaret spelat? Ja, en gång i min ungdom så gjorde jag faktiskt den. Och just den där i frack och ja, sjöng alltså. Och man är väl lite läskig kille ensam? Absolut, lite burlesk ja, sådär. Och, ja. Lite androgyn, man kan burlesk säga att jag lämnade den karriären. Ja, och det blev inte gick det till någonting helt annat. Ja. Men stämmer det? För jag har hört att du har sjungit den här med Jan Malmsjö. Ja, därför att en annan redaktion lockade hitta detta i någon historia, i någon lokaltidning. Ja. Och då tyckte Jan Malmsjö, vi kör igen så att säga. Men vi hade inte repeterat, vilket syns när vi framträder. Vad tycker du om redaktioner som gräver fram sånt där och ja, utsätter det för sånt? Ja, exakt. De borde ju svartlistas. Man anar lite här nu. Nej, du behöver inte vara orolig här. Nej, Jan är inte här. Nej, okay, ja, men du, ditt musikalintresse är ju stort och du har gjort flera uppsättningar och sådär också. Ja. Om du inte hade blivit statsminister, hade du kunnat liksom fortsätta med det och blivit musikalstjärna? Absolut inte. Därför att i grunden så älskar jag musikaler därför att det är en härlig form. Jag noterade ditt försök till exempel att ta dig in i Dirty Dancing här i ja, öppningen. Av, ja. Du förstår varför de inte ringer från Allsång på Skansen? Ja, om jag säger så här, vi har det gemensamt att vi kanske inte kommer in i de här musikalerna. Nej. Men jag älskar att vara publik, jag älskar att liksom, följa för att det är en rolig form. Är det du så som jag att du älskar musiken men musiken älskar inte dig? Nej, men så är det väl. Jag hittade möjligen någon begåvning någon annanstans, ja, så att det var inte min grej. Men du har ju fortfarande ett sjukt, nästan väldigt onormalt musikalintresse. Du samlar ju på musikalmuggar. Ja. Hur många har du? Oj, ja, ganska många. Alltså det är ju liksom, ta med kvällen hem och så köper man en mugg. Och alla har ju liksom väldigt konstiga olika storlekar sådär. Ja. Så att det har blivit väldigt mycket. Ja. Ja, men hur många har du då? Ja, jag vet. Jag avkräver ett svar. 2025 kan det säkert vara. 2025. Och de här hade ju du på Rosenbad. Ja, för grejen var när jag kom dit så hade de alla muggar var likadana. Men jag gillar olika. Så att jag tog med mig alla muggar dit. Och tänkte det här blir bra. Men då hade jag ju tänkt att jag skulle använda dem. Men sen insåg jag att alla tyckte det här var en smart idé. Så att jag fick ju hålla ordning på regeringen även på det här sättet. Ja. Att jag jagade dem med de här muggarna. Värst var ju Carl Bildt som knatade iväg med Starlight Express-muggen. Det sa jag. Det här går inte, Carl. Nu tar vi tillbaka den. Tack så mycket. Och det är ett allvarligt samtal. Liksom. Ja, det är klart det blev det. Men alltså, jag har ju haft några muggar på arbetsplatsen. De försvinner ju hela tiden. Ja, du vågar. Dels försvinner de. Och hittar dem så är de odiskade. Så jag stod ju där med denna musikalmuggsamling och diskade. Men det, ja. Men du, apropå roller och sådär, i musikalroller. Så jag träffade dig innan du blev statsminister. Ja. Du var med en uppesittarkväll i Bingolotto. Just det. Och var pratsam och glad och skön och härlig. Så blev du statsminister. Ja. Och då träffas vi igen. Ja. Och då var du väldigt tillbakadragen. Statsmannaaktig. Ja. Och väldigt formell. Okay. Det var en helt annan kille. Måste man, känner du igen dig i den beskrivningen? Nej, inte riktigt. Det är i den meningen att jag var samma kille men med ett annat jobb och ett annat ansvar. Ja. Och det är klart att det präglade mig. Jag ville ta på stort allvar att det ofta var väldigt allvarliga frågor jag fick och jag hade ansvar för. Men kände du att det var en roll du måste spela också, eller? Nej, så tänkte jag inte. Men jag kände väldigt mycket det ansvar, den bevakning och den förväntan som fanns på en person som hade vunnit först ett val och sen ett till. Ja. Men sen är det också så att väldigt mycket av det roliga och det lättsamma passar väldigt illa i politiken. Jag
Tack för att du har kommit hit. Vi ska prata barnfattigdom. Och då känner jag att nu är det dags att dra en liten sån där. Va? Och så tänker man, han är inte klok. Nej. Det här är ju på allvar, så jag skärp till dig. Mm. Så att humor passar på många sätt, men ibland lite sämre än allvarliga politiken. Men är det skönt nu då när du har klivit av politiken? Nu, jag såg att du ska vara med i fest hos Bindefält och ja. Du är med här och sådär. Tackar jag till grejer som du inte kunde tacka ja, lite jag till så, förut? Lite så. Därför jag tycker att det är roligt. Ja. Jag tycker att det liksom är, det är en rolig form. Men du flyttar ju från Sagerska, mm. palatset, bara det palatset, till en trea i Täby. Mm. Hur var omställningen att bli liksom en så här, vad vi brukar kalla vanlig människa? Jo, men jag har varit vanlig människa större delen av mitt liv. Så att jag tyckte det var ganska skönt i den meningen att jag trivs. Jag trivs väldigt bra att komma över i något nytt. Jag tror att den stora omställningen var ju att gå från ett liv som var planerat ner till minsta kvart. Ja. Till att helt plötsligt vara en tillvaro där det var så liksom fritt och öppet. Jag skulle ju då sätta mig och skriva en bok. Det är ju ett helt annat tempo, ja. Det är en helt annan koncentration, helt andra dagar. Så det kanske var liksom det mest spännande. Det blev en omställning. Mm. Du pratade om det i ditt sommarprat tidigare i veckan också, just det här vanliga livet. Mm. Hur du upptäckte det när du inte klev ut i garderoben, men du öppnade garderoben. Ja. Ja. Och såg att du har ju rätt tråkiga kläder. Ja. Som bara funkar som statsminister. Ja. Och bara ett par jeans. Just. Är det de där? Nej. Du har köpt nya? Jag har köpt ett par till. Ja. Ja. Jag slog till. Nej, men det är klart att det finns säkert en del män i 50-årsåldern som känner igen sig. Man tycker man har ett par jeans och sen glömmer man att det är så att säga, förra årtusendet du köpte dem. Så att, för man tycker liksom jag har de kläder jag behöver. Och sen blev det liksom jobbet som tvingade fram kostymer. Och så hade jag massvis med varianter på det då. Så att det var en prövning att helt plötsligt ha mer fritid, jobba, sitta och skriva. Kan man inte göra i mörk kostym, men man kan. Men ens barn tror jag att man är galen. Så jag tycker också att man liksom blir lite en annan människa när man får på sig en kostym. Man blir lite stramare och striktare. Ja, det ligger något i det. Så det kanske är skönt att ha vanligt tröja på jeans. Ja, absolut. Det blev helt enkelt att köpa till lite nytt och lite annorlunda, så kan man säga. Men du, det var ju inte ens ett år sedan ni förlorade valet. Vi kan ta och titta på kvällen då ditt gamla liv tog slut. Jag kommer till våren att överlämna ordförandeskapet till Moderaterna till en efterträdare. Jag vill tacka för den tid som har varit. Och jag vill önska det här fantastiska partiet och alliansen all lycka i framtiden. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Fredrik, det är ju väldigt dramatiskt. Vad känner du när du ser det här klippet? Ja, det var en väldigt känslosam stund. Valrörelser är oerhört intensiva. Vi kämpar för vårt liv. Och sen vet vi där vi står på kvällen, bara någon timme innan det här, inte exakt hur det går. Så att, det är mycket känslor att hantera. Jag tyckte att det var viktigt också att få säga det jag sa här, att jag har haft en fantastisk tid och tacka för alla de som har gjort det möjligt. Det var ju ett dramatiskt tacktal, men vad gjorde du efter det här? Jag åkte nog ganska kort efter hem och la mig faktiskt. Man är också ganska utmattad. Jag har ju bedrivit valrörelse i månader när detta sker. Och jag visste dessutom att när jag vaknar imorgon då börjar ett nytt liv med massvis med nya krav som liksom bygger på att jag tar olika initiativ. Så tänkte men det var ju ett ganska, det var ju ett väldigt osäkert parlamentariskt läge direkt efter valet. Och jag vet att jag satt där hemma och tänkte, man kände sig nästan övergiven och lite sviken. Och tror jag många som man har pratat med oavsett politiskt läge kände också. Var det helt självklart att kliva av i det där läget? Absolut. Därför att hade jag fortsatt så måste jag göra det i akt och mening att bygga ett nytt initiativ, bygga upp i opposition någonting som kan vinna 2018 och sen ta ansvar för det. Det var helt enkelt ett beslut om att fortsätta i 8 år eller att kliva av. Och det var enkelt för mig. Jag hade sagt svenska folket hur vi såg på förutsättningarna. Röstresultat ska respekteras. Det spelar roll hur man röstar. Det får konsekvenser. Nu klämtar klockorna för oss här. Ja, ni har tajmat det fint, tycker jag. Men hur har den här sommaren varit? Du och jag har ju jobbat många somrar här. Vi är inte ihop, men jag jobbar varje sommar. Och så här. Men det här har du haft ledigt, antar jag? Nej, det kan jag inte påstå. Jag har skrivit min bok och därefter har jag under juli läst in den som ljudbok. Ja. Vårt bokläsande har ju förändrats jättemycket. Ja. Och bland annat är det många som lyssnar. Och då bad de mig att, eftersom du skriver så mycket om ditt eget liv, att du också läser in din egen bok. Ja, det tyckte alla var en jättebra idé tills de berättade att det kommer göras 2 veckor mitten av juli. Ja. Ja, så jag har suttit i en ljudstudio. Så jag har nog jobbat en del faktiskt också. Men det har hunnits med bad och annat också. Ja. Och sommarprat?
Och sommarprat, och det ska inte heller underskattas. Nej. Det behöver man förbereda, det är jättekul. Och du sände live, det är inte många som gör det. Nej, längre. Hur var det då? Ingen faktiskt. Ja, jag tycker att live, det tillför en nerv. Ja. Då måste jag liksom veta att nu hörs det direkt. Alla missar kommer ut direkt. Det skärper mina sinnen, det har alltid fungerat bra för mig att köra live, att hålla fria tal. Det var ju en sägning där som fick lite snurr på sociala medier om hat. Ja. Att det är svårt att hata lagom. Ja. Och sådär, och, som handlar om motsättningarna i Sverige. Ja. Och sådär. Är du orolig över de ökade motsättningarna i landet? Ja, det bör man alltid vara. Motsättningar mellan människor är bland de största problem vi har. Mm. Och det är viktigt att kunna hantera ordet hat, tycker jag. För att när det handlar just om hat, och det jag försökt säga är att det är den som börjar hata har svårt att sätta gränserna. Mm. Och hat leder till våld. Det leder vidare till saker. Mm. Och därför så måste vi vara mycket mer aktsamma om varandra. Och dämpa ner också den typen av mycket negativa känslor. Finns det här mycket av det? Du kommer med en bok här nu 1 september. Halvvägs. Ja. Och fyllde 50 också. Samma dag som Barack Obama här. Handlar det om samma saker i boken? Ja, det gör det. Titeln halvvägs är ett sätt att säga att vi har nu möjlighet att leva till att bli 100. Och då är man halvvägs vid 50, så försök inte räkna bort mig så att säga. Döhalvan kallar vi det, där jag kommer ifrån. Ja, jag vill se det mer som andra halvvek, och det är då grejerna händer så att okay, säga. Ja. Ja, så att, men vad roligt du verkar ha haft det där du kommer ifrån. Det var inte. Ja, okej. Men det är klart att jag förhåller mig till att också jag känner ett fortsatt samhällsengagemang. Mm. Det kan ju se andra former, och bland det viktigaste i samhällsengagemang, det är människor, att människor utvecklas bra, och att vi inte skapar massa klyftor och massa oroligheter mellan människor. Du, jag vet att du är gammal basketkille och ja. Hänger med och gillar sport och sådär. Ja. Hängde du med på sim-VM här förra veckan? Ja, jag såg det. Jag såg faktiskt det här. Sara Sjöström har ju varit fantastisk, men, ja. Men jag såg Jennys lopp. Ja. Och det var ju så, liksom efter halva loppet tänkte man, jag vet inte om det var liksom, men det såg ut som hon var sist. Mm. Och det är ju alltså bara en längd. Och ändå vann hon. Helt fantastiskt. Ja, det var det faktiskt. Ja. 16.39 i söndags. Då visste inte så många vem hon var. Men 30 sekunder och 500 delar senare hade hon förvandlats inför hela Sverige till guld. Jenny, välkomna in direkt från Ryssland. Jenny Johansson! Vilka ovationer! Och det ja, ska du ha. Tack. Du, har det varit en omtumlande vecka efteråt här? Verkligen. Loppet var ju i söndags och det känns som det var igår, och nu sitter jag plötsligt här. Ja. Det känns ungefär lika overkligt som att jag vann. Och telefonen har gått varm och sådär? Ja, alltså. Telefonen, datorn, allting. Det har varit fullt upp. Har det varit jobbigt eller? Nej, det har inte varit jobbigt, men det har ju varit väldigt mycket att göra. Men samtidigt är det en rolig känsla när det har varit så roliga saker man ska göra. Du vet vad förbundskaptenen förra, Hans Kronach, sa till simmare som tyckte att det var jobbigt att det var så mycket offentlighet och media. Alltså, simma långsammare. Nej, det ska jag inte göra. Nej, det tycker jag verkligen. Då får det aldrig vara lite jobbigt ibland. Men du, inför det här VM:et så antar jag att du drömde om prestation och tider och sådär. Vad drömde du då innan? Men som alla idrottare så har man ju liksom en dröm, och vi går ju till träningen varje dag för att bli den bästa. Mm. Just inför det här VM:et så hade jag kanske satsat lite mer på hundringen, och 50:an skulle bli lite mer av en bonus. Ja. Och jag trodde väl egentligen inte att det skulle kunna gå så fort som det gjorde. Och på hundringen, 100 meter, då kom du 7:a. Var du missnöjd eller nöjd med det? Jag var jättenöjd med det. Jag visste att det skulle bli otroligt tufft att ta sig till final. Och så innan VM så hade vi fått veta att skulle jag ta mig till final här på hundringen, så skulle det innebära en nominering till OS. Ah. Så jag var jätteglad när jag efter semin att jag hade tagit mig till final, såklart. Och så kom ju sista finaldagen. Mm. Och det är 50 meter bröst. Och det är fantastiskt. Titta här. Bara medalj i Kazan hade varit en framgång. Guld, en sanslös sensation. Det är 25 meter kvar att simma, och kanske just nu är trea. Det kan bli en poäng för Sverige. Här kommer de bara i målgången. Ja! Jenny Johansson vinner ju guldet! Jag liksom kom mål och såg att lamporna började blinka på pallen och bara... Det är en medalj. Och så vände jag mig om, och så är det mitt namn som står där högst upp. Jag kan liksom inte fatta att det här har hänt. Jag älskar sådana där segrar för dig. Fredrik, jag tänker liksom, att vinna VM-guld, kan man jämföra det med att vinna ett val? Det har ju du gjort. Ja, det kan du absolut göra. I den meningen att det är en sån enorm ansträngning, mycket träning, mycket längtan. Och sen så kommer det ett kort ögonblick då allting avgörs. Mm. Och jag undrar, för att... Okej, nu sa du låg 3 vid 25. Jag gjorde kanske en felaktig bedömning. Jag tyckte du låg sist. Ja, det tyckte jag också. Det såg ut. Men liksom,
har du klart för att du vinner? För det är man känslan att det vet du inte, du bara kör. Man kollar liksom bara rakt fram mot kakelplattan och man ser kanske att det skvätter lite vid sidan. Men ja, man har inte så bra koll på hur det ligger till. Och det är verkligen inte först man tar händerna i mål. Och sen som sagt, de här lamporna börjar blinka och jag bara, shit, vad är det som har hänt egentligen? Hinner man tänka någonting under loppet eller? Ja, det hinner man göra, men det gäller samtidigt då att träna sig själv till att inte börja tänka på fel grejer, utan man måste fokusera verkligen hela tiden till 100% för att kunna bibehålla sin simteknik som man har tränat in. Men det finns ju en skillnad mellan att vinna val och vinna VM. Du kan ju njuta där på pallen fullt ut och få ta emot guldmedaljen. Det kanske man inte kan göra under en valnatt när man har vunnit valet. Så. Då får du ett helt annat ansvar. Ja, oj, vad är det jag har ställt till med? Ja, här? Men det skojas lite ibland om det. Att det är just den som har vunnit blir den som blir allra tystast på kvällen. För då inser man, okej, okay, ja, nu väntar allt ansvar. Men det är precis samma känsla. Alltså, sekunderna före valresultaten tickar in så ser jag inte exakt hur det går. Så jag kan känna igen mig i det där. Liksom, att, hur blev det? Hur gick det egentligen? Ja. Jenny, du är 27 år och det är ganska få simmare som vinner stora mästerskap i den åldern. Och så där. Har du alltid känt att du har haft det i dig? Nej, jag har väl aldrig varit den här riktiga unga supertalangen. Så. Jag började satsa på simningen först när jag var 18, vilket är ganska sent i jämförelse med många andra. Och det är väl det som känns lite extra kul för mig och kanske många andra också att visa det, att det faktiskt går. Även om man håller i sin träning och jobbar hårt varje dag så kan det liksom belöna sig i slutändan. Och det är så vackert tycker jag, just med simning och skidåkning. När man har nött och slagit i olika kakel 10 000 gånger och sen står på pallen där och tar emot guldmedalj. Det är ju fantastiskt. Men det finns ju ett liv efter simningen också. Har du börjat snegla på det? Du har pluggat marknadsföring? Ja, jag pluggar marknadsföring och kommunikation. Det är någonting sånt jag skulle vilja jobba med. Det är väldigt svårt att träna fulltid och sen försöka komma på vad man ska göra där efter simlivet. Men samtidigt är det nog viktigt att ha i alla fall en liten idé om vilket håll man vill ta vägen sen. Det tror jag för detta statsministern håller med om också. Ja, men det visar ju på vikten av att också kunna ha omställning i livet. Ja. Sen kan det bli kanske redan vid 7:30, inte vet jag. Men, och det är ju många idrottare som upplever detta, att en enorm elitsatsning. Och sen, vad ska komma sen? Så det är jätteklokt att tänka utbildning och liksom ett nästa steg. Du vill ju förlänga arbetslivet till 75 år. Ja. Är det då bra att våra idrottsstjärnor har en längre karriär också? Ja, det får bli en del i det. Senior-VM då. Det är många sporter de åker runt. Ja. Även har jag sett personer jag följde som ung fortsätter med sina idrotter och sådär. Eller också så växer de över till något annat. Mm. Jag tror att lever vi allt längre och vill vi hålla uppe våra välfärdssystem, ja, då måste vi också ställa in oss på att jobba längre. Och allra helst de som vill och har kraft och ork och känner, ja, men det är kul, låt dem fortsätta jobba. Och det är vi och det är ett lagarbete. Och bara några timmar efter ditt guld var du tvungen att ladda om till lagkappen. Och där blev det ju silver. Och de här fantastiska bilderna. Vilket gäng vi är. Det är helt otroligt, alltså, jag kan inte fatta att vi tog medalj. Det är en otrolig dag verkligen. Det är mycket känslor. Ja, gud, jag bara gråter. Ja. Det är lite, man skulle kunna säga nästan att det är simalliansen. Ja, eller hur? Eller hur? Vad snyggt det var. Ja. Men du sa inte så mycket där. Du var väl så utmattad. Nej, men det var alltså, ju två i rad. Där. Redan efter 50:an där så kände jag bara att wow, nu måste jag verkligen fokusera på att ladda om. Vi hade ju ett otroligt viktigt lopp till. Allt man ville göra var liksom att bara sätta sig ner och förstå vad som hade hänt. Men samtidigt som idrottare så är det vi tränar på varje dag att vara 100% fokuserad när det gäller. Och då fick man verkligen plocka fram den kvaliteten också för att kunna ladda om. Men sen efter det här, då var man ju dubbelt så chockad. Så. Ja, jag förstår det. Ja. Så gott den kvällen. Ja. Eller inte. Men du, nu är det ju OS i Rio om ett år. Ja. Och där är ju 50 meter inte med. Nej. Och du kom sjua på hundringen. Hur ser du på OS i Rio? Innan det här VM:et så hade jag väl känt lite att det är nog en väldigt lång bit upp till den där världstoppen. Mm. Det var ungefär så det kändes. Men först efter hundringen så gav det mig självförtroende och känna att det är nog kanske inte så långt bit upp ändå. Nej. Och sen dessutom då få avsluta med 50 och kunna bevisa att allting är verkligen möjligt. Det känns väldigt stärkande för mig. Ingenting är omöjligt. Eller hur? Men du, kan det här inspirera killarna till att leverera lite grann i bassängen också? Ja, vi var ju inte så många killar på VM det här året. Jag hoppas nu det här kommande året att det är fler som kan kvala in till OS. Men framförallt att vi gjorde ett så bra mästerskap tror jag motiverar kanske yngre barn att börja och simma. Mm.
Och det kanske i slutändan ger både bättre tjejer och killar. En vacker dag. Ja. Fredrik, ska du åka till OS i Rio och heja på Jenny? Det kan nog inte utlova rakt av. Nej. Men jag lovar att följa hur det går. Absolut. Väldigt diplomatiskt svar. Ja, man har ju tränat lite genom åren. Skojar du? Tack så mycket för att ni kom, Fredrik och Jenny. Tack så mycket. Och så ska vi få se den nya S-linjen. Och S, det kan betyda smärt och det kan betyda sväng då. Det kan väl betyda till och med sexy, men det sitter ju inte alltid i kläderna. Från en före detta statsminister som bytt karriär till en vispopsångerska, singer-songwriter som har bytt musikstil och blivit populär inom housemusiken. Hur gick det här till? Det undrar man ju. Och som av en händelse så sitter hon ju här. Arne Brun, välkommen! Vi har tänkt så här. Vi är bara svenska stjärnor i det här programmet, men äntligen en internationell stjärna från Norge. Men så slog det mig att du är väldigt mycket svensk ändå. Hur känner du själv? Jo, jag känner mig både och. Efter 15 år i Sverige så känner jag mig... det är svårt att säga att jag inte känner mig lite svensk. Men jag är ju norsk från början. I grunden. Ja. Är det som med mig att du kan ta grabben ur Gävle, men du tar aldrig Gävle ut ur grabben? Så det är så att Norge sitter kvar där. Ja, det gör det verkligen. Men är du någonting i Sverige? Eller du reser mycket i världen, va? Jo, då, jag bor ju i Stockholm och jag är där mycket. Ja. Så, men när jag, mellan alla spelningar så är Stockholm mest... Men jag har ju hört det, jag har ju följt dig i 10 år här och lyssnat på dina skivor och sådär. Och så helt plötsligt så hände någonting. Du hamnade på engelska danslistan. Nummer 1. Petade ner Avicii och David Guetta. Det är ju helt otroligt. Ja, det var roligt. Ja, det var roligt, det kan jag tänka mig. Hur blev det så? Ja, men så här är det att de senaste åren faktiskt så har vi gjort en del samarbeten med klubbmusik där jag antingen lånat bort min röst eller... De har remixat mina låtar och sen i höstas så fick jag frågan om att skriva en text och melodi till en produktion, dansproduktion. Ja. Så gjorde jag det i höstas och sen på våren så fick jag liksom veta att det här kommer att bli en hit. Jaha. Och så blev det det och ja. Så var det väldigt kul. Men så visste de innan att det skulle bli en hit då? Alltså de fick väl några signaler från radios och sådana saker. Ja, ja, man får det ganska tidigt, man testar låtarna. Ja, så. Ja. Men du, nu kommer du med din första nya skiva på 4 år. Ja. Kommer man att känna igen dig som lågmäld singer-songwriter eller kommer du att... Alltså egentligen så har jag på något sätt tagit steget vidare redan förra skivan, känner jag. Att den var liksom bredare, större och kanske mer utagerande. Men här skivan tar ännu ett steg vidare. Det behåller väldigt mycket det här värmen och intimiteten från mina förra skivor. Ja. Men jag har försökt få in lite mer sväng och lite mer bas och lite mer nya färger kan man säga i bilden, ljudbilden. Och det ville jag göra, så det var en inställning jag hade. Ska bli spännande att höra om en liten stund. Men du fyller ju snart jämt. Och flörtar med housemusiken mycket och sådär. Skulle man kunna kalla att det är liksom en musikalisk 40-årskris? Faktiskt är det lite motsatt. Det är nästan som att jag går tillbaka till mina 20 år. För att jag var en sån tjej som gick ut och dansade när jag var 25-30. Liksom. Jag har på något sätt tagit fram den musiken igen. Mm. Så jag känner inte att jag har faktiskt absolut ingen 40-årskris. Jag tycker det är ganska gött att vara där nu faktiskt i livet. Så det känns inte som en kris. Jag blev också beskylld för det. Jag köpte en vattenskoter och lite såna grejer när jag var 40. Och så sa jag, du har 40-årskris. Jag kände, var är krisen? Ja. Man, det är samma med dig. Jag tror att man blir lite så här, mitt i livet så blir man lite så här medveten om att tiden passerar. Mm. Så man blir kanske ännu mer liksom modig och mindre rädd för att bara göra det man får lust att göra. Ja. Lite sant, känner jag. Att man tänker att ja, nu har jag kanske 40 år kvar. Nu är det bara att köra. Precis. Och göra grejer. Det är då man gör det man vill göra. Det man alltid har velat göra. Det man undrar, eller faktiskt. Ja. Ja. Apropå nya utmaningar då, som man alltid söker som artist och sådär. Skulle du kunna tänka dig att spela musikal som vi pratade lite grann om här idag? Jag vet inte faktiskt. Alltså, grejen är att mitt intresse är heller inte att göra den typen av föreställningar. Alltså att stå på scen och göra och vara skådis och det är inte där. Det är inte min värld. Så jag tror inte det skulle vara något för mig. Jag frågar bara för att det är en norsk-svensk samarbete kring en musikal som vi ska prata mer om, om en liten stund. Mm. Men då vill inte du vara med där alltså? Jag har inte fått frågan. Nej. Och jag har inte fått frågan om alls på Skansen heller. Av naturliga skäl. Men du ska få göra det du är bäst på. Gå upp på scenen och förbered dig, vet jag. Tack. Arne Brun, tack för att du kom. Och medan Arne gör sig klar på scen så kan jag berätta att den här säsongsfinalen av Sommarkväll har massor mer att erbjuda. Vi har Ola Salo, vi ska också prata med Yoga Girl och vi ska prata mer om den där musikalen med norsk-svenskt samarbete. Och jag kan lova att vi alla svenskar har en koppling till den. Men nu på scenen, Arne Brun.
see the moon wide open. As I go near, they won't close on me. They won't close on me. They won't close on me. Augusti för 35 år sedan hade den premiär. Filmen som kom att bli Sveriges genom tiderna största biosuccé. Jag pratar naturligtvis om Sällskapsresan. Alla har sett den. Frågan är om lika många kommer att se den nu när den blir musikal. Här är den store Lasse Åberg eller Stig-Helmer Olsson. Vilken vignett. Lasse, ja. Stig-Helmer Olsson, valde du det för att det är ett töntigt namn, eller? Jag gjorde en film som heter Repmånad. Ja. Och där hette figuren Helge Jonsson, men det hade inte tillräcklig nördklang, tycker jag. Och i första manuset så hette figuren Stig Harald. Mm. Men så, jag vet inte riktigt nöjd med det heller. Så kom jag på att jag har en morbror som heter Stig-Helmer. Där satt den. Jag tänker naturligtvis på Olsson. Ja. Du bytte ut Jonsson till Olsson, ja. Och då blev det tillräckligt töntigt, är det så? Ja, så är det. Så är det. Men du, Lasse, Stig-Helmer, han har ju liksom fått ett eget liv och idag blir han staty. Ja. Du får berätta om det, det är ju helt makalöst. Ja, det är då folk som har skjutit till lite pengar i Bålsta där jag bor och tyckte att det är dags att sätta upp en nörd istället för alla kungar och kändisar. Sådär. Precis, det fanns en lucka där. Så att i Bålsta står han nu med armarna utsträckta och säger faktiskt, jag kan flyga för en liten ljudgrej inuti. Ah, stort. Häftigt. Ja. Får man åka till Bålsta och kolla på. Men du, i oktober så smäller det riktigt ordentligt. Då blir ju Sällskapsresan musikal. Ja. Med tanke på historien, kan det bli något annat än dundersuccé? Ja. Jag menar, showbiz, va? Visste man så skulle nog flera. Nej, det vet inte jag någonting om. Jag har hört lite insidesrapporter från en originalmedlem från Sällskapsresan, Sven Melander. Ja. Och han
puttrar på och tycker att det verkar bli kul. Ja. Så du har en mullvad på insidan alltså? Ja. Ja. Men du, Sällskapsresan då, Sveriges genom tiderna största biosuccé. När du skrev och regisserade den, hade du liksom en aning? Arne Brun pratade om att de trodde att det skulle bli en hit. Trodde du det också? Eller? Fanns det sådana indikationer? Jag hade ju gjort Repmånad då, och den gick ju bra. Med förlov sagt, 1,4-1,5 miljoner såg det. Så att figuren hade väl byggt upp någon slags förtroende. Men att det skulle bli sån, det räknar man ju inte med. Alltså. Nej, och att den lever så länge. Nej. Också, 35 år, nya generationer hela tiden. Ja. Men alla har ju sett filmen. Varför valde du att skildra en charterresa? Min vän Bo Jonsson, som är producent, och jag, vi han ville tala med mig om jag hade lust att göra någon sån här recognition comedy, alltså en igenkänningskomedi istället för något lustspel. Helt och grisfesterna hade slagit igenom på allvar och charter och allting sånt. Vi listade då charterresan till solen, skidresan, sen segellivet naturligtvis. Mm. Och så småningom kom ju golfen då som en boom. Och hälsoresan kanske var lite tidigt. Sparrörelsen New också. Age och yoga har kommit. Men jag tänker, om vi knyter tillbaka till Sällskapsresan, ettan. Ja. Alla har som sagt sett den. Men jag tänkte ändå, den låg runt hörnet. Här var ju Sven Melander, och du har redan berättat att han ska vara med i musikalen också. Spelar han Berra där också? Ja, han gör sig sin egen karaktär där. Kommer han ha t-shirten där det står, ikväll får 107 svenska gonorré? Jag vet inte, jag har inte talat med scenografen. Det är en av de viktigaste frågorna man vill veta innan. Självklart, Jo, han ska väl vara så lik filmfiguren precis, som möjligt. Ja. Du, det är ju Jakob Skarin, mångsysslaren, och det är Bengt Palmers som har skrivit musiken också. De är motorn i det precis. Här. Ja. Har du haft någonting att säga till dem? Jag har inte lagt mig i, för att de ställde frågan, jag svarade ja. Jag och Bosse svarade ja. Och sen så är det deras uppgift liksom, att lösa det här. Fick du vara med och bestämma vem som skulle spela Stig Helmer? Nej, det fick jag inte. Som jag sa, jag har inte lagt mig i det här. Men när du fick veta vem det blev? Då blev jag nöjd. Blev du nöjd då? Ja, det blev jag nöjd. Vad bra att du sa det, för annars hade det blivit dålig stämning. För här kommer nämligen nästa generation Stig Helmer. Anders Ankan Johansson! Tack på det. Känd från Anders och Måns. Ja, men nu ska du stå på scenen alldeles själv som Stig Helmer. Ja, ja. Du, hur kändes det när de ringde och sa, du, vi har en roll till dig? Ja, vad kul, spännande. Du ska spela en av de töntigaste karaktärerna som... Ja, så pass. Nej, jag kanske inte. Nej, men alltså, jag har ju spenderat ett helt liv och för att försöka att inte vara Stig Helmer. Ja. Och så får man den här rollen. Så att, men jag är också sån där som jag föreställer mig Stig Helmer. Man kommer in i en butik och så... Är det någon som, så vågar man inte fråga vilka batterier man har ska ha, så då köper man en kamera och går hem. Alltså, jag blir rädd för väldigt mycket saker. Så där, som jag känner mig osäker när jag inte vet hur det går till. Liksom. Men blir du inte ännu mer osäker, för det går ju så fort nu för tiden, tekniska utveckling, man ska hänga med och sådär. Hur påverkas det av det då? Jag påverkas av det, ja. Men alltså, hur mycket Stig Helmer finns det i dig, tycker du? Jag kan ju inte svära mig fri från utseendet. Nej, det blir svårt. Alltså. Det är svårt, men jag är nog mera förslagen än vad han är. Han är ju en väldigt sympatisk person, lite vilsen sådär, men ja, han är gulligare. Anders, har du varit på någon charterresa någon gång? Ja, två. En av dem minns jag inte, för jag åt av en buffé som gjorde att jag fick vara på hotellrummet. Och den andra är intressant, för jag hamnade på en sån restresa till Marocko. Och då var det just en kille som drack så mycket på planet så att de körde honom i rullstol genom tunneln. De sa inte invalido, men de körde honom på rullstol genom tunneln. Det var ingen som tryckte och sökte, ville ha juice. Nej, men det är det ju på varje flygresa. Det är det som är så stort, att det är någon som kollar på mig och så säger man där och kör det skämtet. Jag har rätt svårt att sträcka upp handen så där när jag flyger nu reguljärt. För att... Ja, det går inte. Alla garvar. Men Anders, det är ju en ikon och en roll som är betungande som du tar dig an här. Ja. Hur känns det? Nej, men så här tycker jag. Om någon frågar, vill du spela musikal? Då är det lite förbjudet att säga nej. För det ska bli superkul. Men nu närmar det sig ju, och då känner jag så här, jag skulle sagt nej. Men jag är mycket ödmjuk inför den här uppgiften.
Varje morgon när jag vaknar så tänker jag att det här kommer gå på röven. Men bara för att jag är nervös. Men det, jag tror att det kommer bli superbra. Men den där paniken är väl kanske lite nyttig just nu. Så det är september ganska snart och sen är oktober så där blir det snabbt. Så det är ganska snart egentligen som det... Så är det, ja. Tack ska du ha, Rickard. Ja, förlåt. Lasse, en sista grej jag måste kolla bara. Jag har nämligen hört, eller när jag gjorde research kring det här intervjun, att du inte gillar Musse Pigg så mycket längre. Och du var ju liksom Musse Piggs största ambassadör i Sverige. Och så samla på Musse Pigg-grejer och sådär. Gillar du inte Musse Pigg längre? Det där blir rätt så förenklat. Hur det hela började är att jag gick på Konstfack när popkonsten kom. Och popkonstens mantra det är ju att om du inte hittar någonting inom en meter ifrån det, du kan teckna av eller måla av, så är du ingen riktig konstnär. Så jag tog då en rätt innehållslös figur, nämligen Mickey Mouse, och började teckna honom. Sen blev jag intresserad, sen började jag samla, och nu har vi då vårt lilla museum med en av världens finaste samlingar. Nu har jag gjort mitt statement, så att, men det var en blandning av barnslighet och intresse som födde den här idén då. Men är det någon annan Disney-figur som du gillar bättre? Kalle Anka naturligtvis. Ja. Jag visste det. Den koleriska och arbetsskygga Ankan är ju... Du gillar Ankan mer än Musse. Ja. I knew it! Tack för att ni kom, Lasse och Ankan. Tack. Ja, men här står jag tillsammans med Ola Salo. Hej. Du är så söt, Rickard. Jag kan inte sluta pussa dig. Enormt snygg du också. Lägg av. Ja, okay. Du, vi pratar musikaler här idag. Och vi pratar Sällskapsresan. Och din brorsa, Jakob Skarin, har ju varit med och gjort den här musikalen. Det stämmer, Rickard. Det är han som har skrivit det. Manus där och jobbat ihop med, vad heter han, Palmers. Bengt Palmers, ja. Och satt ihop där, snott ihop där. Just det, fast ingen roll till dig då? Du har ju en ganska stöd... Nej, jag vet inte. Det fanns ingen. Nej, men han är väldigt duktig, Jakob, min bror. Han är en sån här riktig ordvrängare. Men hade du velat vara med i Sällskapsresan? Jag vet inte. Sven Melanders roll var redan tagen. Ja, den t-shirten ville du gå med. Exakt. Nej, men jag menar, jag vet inte, jag har inte riktigt trängt in i den frågan. Nej, men du har ju en väldigt fin musikalkarriär. Det är Spelman på taket, Kristina från Duvemåla. Ja. Och så den här rollen som du spelade till och från i 6 år. Oj, var det så länge? Det hade jag ingen aning om. Jesus i Jesus Christ Superstar. Det stämmer. Men hur mycket betyder den rollen för dig? Jo, men den rollen var fantastiskt kul att spela. Framförallt så har jag ju vuxit upp med det här verket. Jag hittade den här skivan i 14-årsåldern och den blev väldigt snabbt min favoritskiva. Den var en stor inspiration till The Ark och The Arks musik. Ja. Och sen så har jag alltid med att jag också vuxit upp med berättelsen om Jesus, i och med att jag växte upp min pappa var präst. Så finns det ju, den där har varit väldigt central för mig, den skivan. Också hur man berättar berättelsen om Jesus på ett sätt som känns modernt och spännande. Så det var jättekul att få ta sig an och få vara med i den. Men den här nidbilden av musikaler, det är ju att liksom, det är en teater och så vill man hänga med i spelet. Ja. Men så brister de ut helt i sång helt plötsligt. Sådär. Ja, men har man problem med det har man väl gått till helt fel ställe. Ja, det har man verkligen gjort. Men varför blir vi så berörda av musikaler ändå? Reinfeldt samlar på musikalmuggar och det... Ja, men det är för att det är underbart. Alltså, jag menar, någonting... Jag tycker liksom... Folk som inte fattar någonting om musikal, de klagar på musikal att det är orealistiskt att folk bryter ut i sång. Men saken är att musikal är faktiskt väldigt realistiskt berättande. För vad musikal ofta handlar om att du spelar upp en scen och så helt plötsligt så zoomar du in på en persons inre liv. Och det gestaltas av sång. Och det är ju faktiskt väldigt realistiskt, för så ser det ut hela tiden. Vi står här och pratar och helt plötsligt så känner du någonting. Och börja tänka någonting. Jag borde inte gjort så där. Och här står Ola och jag ångrar mig. Jag tänker ändra mitt liv. Du vet, något sånt. Det var förbaske mig den bästa beskrivning av musikal jag har hört. Ja, men precis. Och så börjar du helt plötsligt bara. Jag tänker köra härifrån. Ja, nu förstår jag det. Och du förstår, det är ju fullkomligt realistiskt. Ja. Jag är stum. Bra! Du... Om vi släpper musikalerna och pratar din musik lite grann. Du är på turné nu med din första soloskiva. Ja, det stämmer. Är det läskigt? Känns det skönt? Eller nej, det är fantastiskt kul. Ja.
det var liksom, till en början så kändes det ovant och till och med lite konstigt att vara ute som soloartist. Men det har kommit in i det mer och mer och nu är det faktiskt bara väldigt, väldigt kul. Och hur ser hösten ut framöver? Det vet jag inte. Jag kommer nog sätta igång och skriva ny musik. Ja. Och nästa sommar, har du någonting på gång då kanske? Du är börjar boka nästa säsong. Nej, jag bara är ute. Nej, jag vet inte. Nästa sommar, jag har ingen aning. Jag spelar gärna nästa sommar också. Det har varit så fruktansvärt roligt detta. Jag tänker, det är ingen som har ringt upp och ställt någon fråga. Aha. Man kan ju nämligen betta om vem som ska bli allsångsledare på Skansen. Menar du att det är någon som tror att jag ska bli det? Du är favoriten för Kalle Moreus och Niklas Strömstedt. Skojar du med mig? Nej, det är sant. Man kan betta på det. Ja. Salleballe Svensson? Ja. Det hade jag faktiskt ingen aning om. Är jag favorit? Wow. Den nya Bosse Larsson. Ja. Skulle du tacka ja? Ja. Alltså, jag tyckte det var jättekul att sätta min prägel på det programmet. Men jag kanske, det kanske om sådär 5-10 år, kanske. Du är för ung. Jag tycker det. Det tycker säkert inte de flesta andra. Men jag kanske lever i den falska tron att jag är för ung för det. Ja, du ska i alla fall få avsluta våran säsong här idag. Ska jag det? Ja, du ska göra det. Vad ska vi höra för något? Jag ska spela en låt för dig och alla de härliga människorna här som heter Be the first to like me. Jag längtar redan. Ja, den kommer snart. Gå och preppa, vet jag. Ska. Hej på dig, Ola. Och medan Ola glider iväg och preppar inför sitt framträdande så känner jag att det är dags för min sista gäst den här säsongen. Och sen blir det höst, jag kommer vara ensam och må lite dåligt och sådär. Och därför tror jag att min sista gäst kan hjälpa mig att inte må så dåligt. Så jag joggar bort till Yoga Girl. Hej! Hej! Hur är läget? Welcome home! Tack! Du, för de som inte känner dig, du har 1,6 miljoner följare på Instagram. Det är så svårt att processa det. Kan du ta in att du har 1,6 miljoner följare? Nej, det är för mycket för att förstå, tror jag. Ja, och det är ju Yoga Girl då. Men du heter ju inte Yoga Girl. Nej. Men så heter du en sak i Sverige och en annan sak utomlands. Rakel heter jag, mitt födelsenamn. Men och, Rachel blir det ju världen över, såklart. Och Rakel Brotén. Brotén. Just det. Mm-hmm. Och för de som inte hänger med, berätta, vad är det du gör? Jag är yogalärare främst och så är jag nu bliven författare helt plötsligt. Och jag reser världen över och ger yogaklasser och föreläser lite grann och har ganska kul mest. Men du är född i Stockholm? Mm-hmm. Nej, Uppsala faktiskt. Men jag född i Uppsala, uppvuxen i Stockholm. Mm-hmm. Och sen bor du på Aruba i Västindien. Ja. Varför kommer du hem hit överhuvudtaget? Men det är helt fantastiskt här, är det inte? Just nu, det har inte varit så hela sommaren. Vad är det jobbigt att leva på Aruba, menar du? Det är inte så tufft, nej. Men jag saknar Sverige alltid, årstiderna och det här vädret just nu. En perfekt sommardag är oslagbart. Mm. Men ditt liv, det är ju lite som Askungens saga kan man säga. Som 13-åring blev du alkoholförgiftad. 16-åring körde rattfull. Ja, och så rökte du som en borstbindare fast du hade astma. Hur mycket på glid var du där ett tag egentligen? Jag var väldigt på glid. Verkligen inne på ett dåligt spår. Jag tror alla har en sån här tonårsfas när det går dåligt, tror jag, från flesta. Men jag var verkligen inne på ett destruktivt spår och hade kunnat gå dåligt. Men jag fann meditation först, vilket var en jättestor hjälp. Och hur hittade du yogan? Jag hade väldigt ont i ryggen hela mitt liv faktiskt. Jag var liten, skolios, om bilolycka och lite sånt. Så var det någon som sa att om du mediterar redan så är yoga en enkel liksom, övergång till att börja må bättre fysiskt också. Och det hjälpte direkt, alltså verkligen. Och vad har yogan inneburit för din balansen i livet och sådär? Allt, kroppen, det själsliga och så jättemycket mentalt. Speciellt när det går fort, om det är stressigt och mycket jobb och så. Och kunna ha en plats där det är tyst och lugnt och kunna vara med sig själv är jätteviktigt. Sluta droga, börja yoga. Kan jag lägga upp det på Instagram sen? Ja. Men du är som sagt en av yogavärldens största stjärnor. Och för de som inte känner till, yogavärlden är ju väldigt stor världen över. Hur går en så här yogaturné till? Det är ganska intensivt. Vi hade precis 9 veckor i USA, 30 städer och klasser på 100-tals människor. Ja. På lördag faktiskt har vi en klass med nästan 900 pers i Uppsala. Det ska bli jättekul. Största klassen någonsin jag har någonsin lett och i min hemstad. Det ska bli jättekul. Och stämmer det att alla får kram efteråt också? Ja, alla. Hur hanterar du det? Lägger du det i alkogel efteråt? Eller hur? Det är väldigt energigivande att kramas. Ja. Jag har senaste året slutat ta selfies och kort. Det är ju tungt att ta 900 kort, men att krama 900 människor är en helt annan grej. Men selfies på Instagram har jag förstått att tar man inte selfies så får man färre likes.
Jo, det funkar ju så. Men jag tycker yogan är viktigare än likes. Mm. Så, och kramas på riktigt och folk som verkligen kommer från. Ibland är det folk som flyger världen över för att komma och få en kram. Klart jag är där för det. Men du lägger ju inte bara ut snygga bilder från Aruba och yogaställningar och sådär. Du lägger även ut bilder där du kanske har lite sämre dagar och mår lite dåligt. Och du gjorde det en tid och då tappar du följare. När du sörjde en kompis, va? Ja, det gjorde jag. Jag har valt att vara väldigt ärlig med allt som sker. Mm. Så jag tycker det är viktigt att kunna vara mänsklig och vara en riktig människa på sociala medier också. Kollar du på någons Instagram-konto så lever varje människa ett perfekt liv. Alltid med perfekt kropp, perfekt mat, perfekta resor. Allt är fantastiskt. Det är hemskt. Det är hemskt. Ja, det är hemskt. Det stämmer inte. Jag tycker det är farligt speciellt för unga människor att se det dag ut dag in och tro att det här måste jag nå upp till för att vara accepterad i samhället. Men har du funderat över det? Det är ju alltså, det är det man vill se. Och ser man någon så här, men jag mår dåligt idag. Då blockar man eller avföljer. Det beror på hur intresserad du är också. Så jag, min bästa vän gick bort och jag valde att gå ut med det och vara jätteärlig genom den processen. Och 100 000 människor sa nej tack. Och det var ungefär samma människor som kanske bara var intresserade av att se en tjej i bikini kanske på en strand någonstans. Ja. De tillför inte jättemycket. Det är säkert de också som kanske ger negativa kommentarer eller skapar drama och sånt ibland. Sen kom det 100 000 nya människor som var jättegenuina och ville följa med och verkligen kände med hjärtat. Vi kan ta och titta på några av dina lite mer gladare bilder. Berätta, vad är det här? Det här är en yogaklass, en väldigt stor. Jag tror att vi är i San Francisco, no, London va? Ja, London tror jag. Ja, London är det. Precis. Och alla de där kramade du alltså efteråt? Ja, det tog 3,5 timmar. Och de som står sist får alltså vänta i 3,5 timmar? Ja, men de gör det. Det är det som är så fantastiskt. Om jag blir trött efter 2 timmar, då vet jag att de har också väntat. Insekt! Nej, det är bara kärlek. Alltså. Här gör du den bilden som nästan ser som du blev mest berömd för va? Ja, kanske. Det är Lotus i huvudstående, den där. Och så på en surfbräda, ja, men det kan du också göra, har jag hört. Ja, jag har en sån där bräda, men jag kan ju inte göra den där ställningen. Inte än, snart. Kanske om du sätter marken där du har dina lår, då kan jag ha brädan på huvudet. Så långt kan jag sträcka. Du kan behöva vända på bilden. Ja. Är det svårt att göra det? Det är svårt. Det är ingenting vi börjar med i yogan, utan det är åratal av övning och tålamod främst. Men det där har väl också blivit liksom som en ny teknik att göra yoga på brädor, surfbrädor? Ja, så det är en jättekul typ av yoga. Det är, det är mest lite äventyrligt och så. Men poängen med yogan är inte det här alls. Det här är mer för att locka dit folk och det är inspirerande och så. Men mina klasser ser inte ut sådär. Nej, men det har blivit väldigt populärt. Ja, sen, är det här en kärleksposition? En han vill inte krama mig. Eller är det båda delarna? Det är, vi har precis surfat och han avskyr och tar kort på mig när vi är romantiska. Ja. Han är en sån manlig man, min man. Så man, han vill inte att jag ska klänga på honom. Så gör sådär. Men du, din hund, Ringo, har ju också ett Instagramkonto. Ja, hur många följare har han? Det är väl 90 000, någonting sånt, tror jag. Jag har 8. Det är, alltså, det är 80 000 nästan fler än vad jag har. Det är ju förnedrande det att en hund har... Alltså, men han är så rolig. Han är så fantastiskt rolig. Om du läser hans, han skriver alla sina inlägg själv. Ja, det är klart han gör. Ja, så läser du det så kommer du förstå direkt att han är så populär. Vi tar in Ringo, tycker jag. Man blir nyfiken. Ringo, come over here, you boy. Ringo, hi, buddy. Hi. Come on. Du pratar Ringo engelska, spanska eller svenska? Han är italiensk vinthund, så italienska då. Men det pratar inte jag, så vi kommunicerar telepatiskt. Vad skriver han på för språk? På engelska. Han skriver på engelska. Engelska, såklart. Han är väldigt bekväm i rampljuset också. Kan jag ser det. Det är nästan läskigt. Du, din höst, hur ser den ut här? Den är ganska, ganska busy. Vi håller på att lansera en ny välgörenhetsorganisation faktiskt. Mm. Som kommer i oktober. Det ska bli jättekul. Vi ska använda social media för att göra skillnad i världen. Du, jag kommer känna mig lite ensam här i höst. Jag kommer inte kunna sitta här och vara nyfiken med folk och sådär. Har du något tips, yogatips för mig? För att inte känna dig ensam. Ja, så att jag krama behem. Någon. Kramas. Krama någon. Ska gå och krama. Hitta en vän. Men hitta en vän. Bra idé. Tack. Tack. Yoga kan hjälpa mycket, men känner du dig ensam är det bra att hitta en vän och krama, tycker jag. Kan man få en kram kanske då? Ja, men det bara som en start på min deppiga höst. Tack. Tack. Nu ska ni få lite musik. Tack så mycket, tack. Yoga Girl. Och Ringo. Oh, Zip it. Ja, så här är det att leva med Ringo. Ja. Nu står han på scen, redo att förgylla våra öron. Ola Salo, solo!
to be the first to like you, babe. So if I know I'm asked, I got a lot of money. Vilken rockstjärna, man älskar ju Carl. Tillsammans med vårt eminenta husband som har varit med oss hela sommaren. På trummor har vi Simon Santognone, keyboards Joakim Nyhoff, bas Julia Faltin och på gitarr till lika kapellmästare Jimmy Wahlsten. Tack för allt. Och tack för mig för den här. Vidare till saker, och därför så måste vi vara mycket mer aktsamma om varandra och dämpa ner också den typen av mycket negativa känslor. Finns det mycket av det? Du kommer med en bok här nu 1 september, halvvägs, ja. Och fyllde 50 också, samma dag som Barack Obama här. Handlar det om samma saker i boken? Ja, det gör det. Titeln halvvägs är ett sätt att säga att vi har nu möjlighet att leva till att bli 100, och då är man halvvägs vid 50, så försök inte räkna bort mig så att säga. Döhalvan kallar vi det, där jag kommer ifrån. Ja, jag vill se det mer som andra halvväg, och det är då grejerna händer så att säga. Okay, ja. Ja, så att, men vad roligt du verkar ha haft det där du kommer ifrån. Det anar inte. Ja, okej. Men det är klart att jag förhåller mig till att också jag känner ett fortsatt samhällsengagemang. Mm. Det kan ju se andra former. Och bland det viktigaste i samhällsengagemang, det är människor. Att människor utvecklas bra och att vi inte skapar massa klyftor och massa oroligheter mellan människor. Du, jag vet ju, du är gammal basketkille och hänger med, gillar sport och sådär. Ja. Hängde du med på sim-VM här förra veckan? Ja, jag såg det. Jag såg faktiskt det här. Sara Sjöström har ju varit fantastisk, men jag såg Jennys lopp, och det var ju så, liksom, efter halva loppet tänkte man, jag vet inte om det var liksom, men det såg ut som hon var sist. Mm. Och det är ju alltså bara en längd, och ändå vann hon, helt fantastiskt. Ja, det var det faktiskt. Ja. 16.39 i söndags, då visste inte så många vem hon var. Men 30 sekunder och 500 delar senare hade hon förvandlats inför hela Sverige till guld Jenny. Välkomna in direkt från Ryssland, Jenny Johansson! Vilka ovationer! Och det ja, ska du ha. Tack. Du, har det varit en omtumlande vecka efteråt här? Verkligen. Loppet var ju i söndags och det känns som det var igår, och nu sitter jag plötsligt här. Ja. Det känns ungefär lika overkligt som att jag vann. Och telefonen har gått varm och sådär? Ja, alltså. Telefonen, datorn, allting. Det har varit fullt upp. Har det varit jobbigt eller? Nej, det har inte varit jobbigt, men det har ju varit väldigt mycket att göra. Men samtidigt är det en rolig känsla när det har varit så roliga saker man ska göra. Du vet vad förbundskaptenen förra, Hans Kronach, sa till simmare som tyckte att det var jobbigt att det var så mycket offentlighet och media. Simma långsammare. Nej, det ska jag inte göra. Nej, det tycker jag verkligen. Då får det aldrig vara lite jobbigt ibland. Men du, inför det här VM:et så antar jag att du drömde om prestation och tider och sådär. Vad drömde du då innan? Men som alla idrottare så har man ju liksom en dröm, och vi går ju till träningen varje dag för att bli den bästa. Mm. Just inför det här VM:et så hade jag kanske satsat lite mer på hundringen, och 50:an skulle bli lite mer av en bonus. Ja. Och jag trodde väl egentligen inte att det skulle kunna gå så fort som det gjorde. Och på hundringen, 100 meter, då kom du 7:a. Var du missnöjd eller nöjd med det? Jag var jättenöjd med det. Jag visste att det skulle bli otroligt tufft att ta sig till final. Och så innan VM så hade vi fått veta att skulle jag ta mig till final här på hundringen, så skulle det innebära en nominering till OS. Ah. Så jag var jätteglad när jag efter semin att jag hade tagit mig till final, såklart. Men så kom ju sista finaldagen. Mm. Och det är 50 meter bröst. Och det är fantastiskt. Titta här. Bara medalj i Kazan hade varit en framgång. Guld, en sanslös sensation. Det är 25 meter kvar att simma, och kanske just nu är trea. Det kan bli en peng för Sverige. Här kommer de bara i målgången. Ja! Jenny Johansson vinner ju guldet! Jag liksom kom mål och såg att lamporna började blinka på pallen och bara... Det är en medalj. Och så vände jag mig om och så är det
här är mitt namn som står där högst upp. Jag kan liksom inte fatta att det här är... Jag älskar såna där segrar för dig. Jag tänker liksom att vinna VM, kan man jämföra det med att vinna ett val? Det har ju du gjort. Ja, det kan du absolut göra. I den meningen att det är en sån enorm ansträngning, mycket träning, mycket längtan. Och sen så kommer det ett kort ögonblick då allting avgörs. Mm. Och jag undrar, för att... Okej, nu sa de, du låg 3 vid 25. Jag gjorde kanske en felaktig bedömning. Jag tyckte du låg sist. Ja, det tyckte jag också. Okay, ja. Men liksom, har du klart för att du vinner? För det är man känns att det vet du inte, du bara kör. Man kollar liksom bara rakt fram mot kakelplattan och man ser kanske att det skvätter lite vid sidan, men ja, man har inte så bra koll på hur det ligger till, och det är verkligen inte först man tar händerna i mål och sen som sagt de här lamporna börjar blinka och jag bara, shit, vad är det som har hänt egentligen? Hinner man tänka någonting under loppet? Ja, det hinner man göra, men det gäller samtidigt då att träna sig själv till att inte börja tänka på fel grejer, utan man måste fokusera verkligen hela tiden till 100% för att kunna bibehålla sin simteknik som man har tränat in. Men det finns ju en skillnad mellan att vinna val och vinna VM. Du kan ju njuta där på pallen fullt ut och få ta emot guldmedaljen. Det kanske man inte kan göra under en valnatt när man har vunnit valet. Så. Då får du ett helt annat ansvar. Ja, oj, vad är det jag har ställt till med? Ja, här? Men det skojas lite ibland om det. Att det är just den som har vunnit blir den som blir allra tystast på kvällen. För då inser man, okej, okay, ja, nu väntar allt ansvar. Men det är precis samma känsla. Alltså, sekunderna före valresultaten tickar in så ser jag inte exakt hur det går. Så jag kan känna igen mig i det där. Liksom, att, hur blev det? Hur gick det egentligen? Ja. Jenny, du är 27 år och det är ganska få simmare som vinner stora mästerskap i den åldern. Och så där. Har du alltid känt att du har haft det i dig? Nej, jag har väl aldrig varit den här riktiga unga supertalangen. Så. Jag började satsa på simningen först när jag var 18, vilket är ganska sent i jämförelse med många andra. Och det är väl det som känns lite extra kul för mig och kanske många andra också att visa det, att det faktiskt går även om man håller i sin träning och jobbar hårt varje dag, så kan det liksom belöna sig i slutändan. Och det är så vackert tycker jag, just med simning och skidåkning, när man har nött och slagit i olika kakel 10 000 gånger och sen står på pallen där och tar emot guldmedalj. Det är ju fantastiskt. Men det finns ju ett liv efter simningen också. Har du börjat snegla på det? Du har pluggat marknadsföring? Ja, jag pluggar marknadsföring och kommunikation. Det är någonting sånt jag skulle vilja jobba med. Det är väldigt svårt att träna fulltid och sen försöka komma på vad man ska göra där efter simlivet. Men samtidigt är det nog viktigt att ha i alla fall en liten idé om vilket håll man vill ta vägen sen. Det tror jag för detta statsministern håller med om också. Ja, men det visar ju på vikten av att också kunna ha omställning i livet. Ja. Sen kan det bli kanske redan vid 7:30, inte vet jag. Men, och det är många idrottare som upplever detta, att en enorm elitsatsning. Och sen, vad ska komma sen? Så det är jätteklokt att tänka utbildning och liksom ett nästa steg. Du vill ju förlänga arbetslivet till 75 år. Ja. Är det då bra att våra idrottsstjärnor har en längre karriär också? Ja, det får bli en del i det. Senior-VM då. Det är många sporter de åker runt. Ja. Även har jag sett personer jag följde som ung fortsätter med sina idrotter och sådär. Eller också så växer de över till något annat. Mm. Jag tror att lever vi allt längre och vill vi hålla uppe våra välfärdssystem, ja, då måste vi också ställa in oss på att jobba längre. Och allra helst de som vill och har kraft och ork och känner, ja, men det är kul. Låt dem fortsätta jobba. Och det är vi och det är ett lagarbete. Och bara några timmar efter ditt guld var du tvungen att ladda om till lagkappen. Och där blev det ju silver. Och ja, de här fantastiska... God morgon. I en testsändning med färg följer nu en liten underhållning från Trädgårdsföreningen i Göteborg. Det är dans och håll igång. Upp på lugen natten lång. Det är sommar, det är guld och gröna skor. Men nu är det officiellt slut på sommaren 2015. Det här är nämligen årets sista sommarkväll. Och om det här nu hade varit en musikal och du hade stämt upp och brustit ut i en spontan sång och sjungit I had the time of my life. Men vi är ju rädda om er tittare, så vi ska skona er från det. Istället ska vi prata om musikal med några av våra gäster, till exempel Lasse Åberg. Vi ska också möta den svenska simningens nya stjärnskott och dessutom hela världens yogagirl. Men först ut, mannen som var statsminister förra sommaren. Den här sommaren har han blivit författare och 50 år. Fredrik Reinfeldt!
Ja, du anar varför vi körde den, va? Cabaret. Till Cabaret. Just det. Ja. Du har väl varit konferensen i Cabaret spelat? Ja. I en gång i min ungdom så gjorde jag faktiskt den. Och just den där i frack och sjöng alltså. Och man är väl lite läskig kille ensam? Absolut, lite burlesk sådär. Och, lite androgyn, man kan burlesk. Säga att jag lämnade den karriären. Ja, och det blev inte gick upp till någonting helt annat. Ja. Men stämmer det? För jag har hört att du har sjungit den här med Jan Malmsjö. Ja, därför att en annan redaktion lockade hitta detta i någon historia, någon lokaltidning. Ja. Och då tyckte Jan Malmsjö, vi kör igen så att säga. Men vi hade inte repeterat, vilket syns när vi framträder. Vad tycker du om redaktioner som gräver fram sånt där och utsätter det för sånt? Ja, exakt. De borde ju... svartlistas. Man anar lite här nu. Nej, du behöver inte vara orolig här. Nej, Jan är inte här. Nej, okay, ja, men du, ditt musikalintresse är ju stort och du har gjort flera uppsättningar och sådär också. Ja. Om du inte hade blivit statsminister, hade du kunnat liksom fortsatt med det och blivit musikalstjärna? Absolut inte. Därför att i grunden så älskar jag musikaler därför att det är en härlig form. Jag noterade ditt försök till exempel att ta dig in i Dirty Dancing här i öppningen. Av, du förstår varför de inte ringer från Allsång på Skansen? Om jag säger så här, vi har det gemensamt att vi kanske inte kommer in i de här musikalerna. Nej. Men jag älskar att vara publik, jag älskar att liksom, följa för att det är en rolig form. Är det du så som jag, att du älskar musiken men musiken älskar inte dig? Nej, men så är det väl. Jag hittade möjligen någon begåvning någon annanstans, så att det var inte min grej. Men du har ju fortfarande ett sjukt, nästan väldigt onormalt musikalintresse. Du samlar ju på musikalmuggar. Ja. Hur många har du? Oj, ja, ganska många. Alltså det är ju liksom, ta med kvällen hem och så köper man en mugg. Och alla har ju liksom väldigt konstiga olika storlekar sådär. Ja. Så att det har blivit väldigt mycket. Ja, men hur många har du då? Ja, jag vet. Jag avkräver ett svar. 2025 kan det säkert vara. 2025. Och de här hade ju du på Rosenbad. Ja, för grejen var när jag kom dit så hade de alla muggar var likadana. Men jag gillar olika. Så att jag tog med mig alla muggar dit. Och tänkte det här blir bra. Men då hade jag ju tänkt att jag skulle använda dem. Men sen insåg jag att alla tyckte det här var en smart idé. Så att jag fick ju hålla ordning på regeringen även på det här sättet. Ja. Att jag jagade dem med de här muggarna. Värst var ju Carl Bildt som knatade iväg med Starlight Express-muggen. Det sa jag. Det här går inte Carl. Nu tar vi tillbaka den. Tack så mycket. Och det är ett allvarligt samtal. Liksom. Ja, det är klart det blev det. Men alltså, jag har ju haft några muggar på arbetsplatsen. De försvinner ju hela tiden. Ja, du vågar. Dels försvinner de. Och hittar de så är de odiskade. Så jag stod ju där med denna musikalmuggsamling och diskade, men det... Ja. Men du, apropå roller och sådär, i musikalroller, så jag träffade dig innan du blev statsminister. Ja. Du var med i en uppesittarkväll i Bingolotto. Just det. Och var pratsam och glad och skön och härlig. Så blev du statsminister. Ja. Och då träffas vi igen. Ja. Och då var du väldigt tillbakadragen, statsmannaaktig. Ja. Och väldigt formell. Okay. Det var en helt annan kille. Måste man, känner du igen dig i den beskrivningen? Nej, inte riktigt. Det är i den meningen att jag var samma kille men med ett annat jobb och ett annat ansvar. Ja. Och det är klart att det präglade mig. Jag ville ta på stort allvar att det ofta var väldigt allvarliga frågor jag fick och jag hade ansvar för. Men kände du att det var en roll du måste spela också, eller? Nej, så tänkte jag inte. Nej. Men jag kände väldigt mycket det ansvar, den bevakning och den förväntan som fanns på en person som hade vunnit först ett val och sen ett till. Ja. Men sen är det också så att... väldigt mycket av det roliga och det lättsamma passar väldigt illa i politiken. Ja, tack för att du har kommit hit. Vi ska prata barnfattigdom. Och då känner jag att nu är det dags att dra en liten sån där. Va? Och så tänker man, han är inte klok. Nej. Det här är ju på allvar, så jag skärp till dig. Mm. Så att humor passar på många sätt, men ibland lite sämre i den allvarliga politiken. Men är det skönt nu då när du har klivit av politiken? Jag såg att du ska vara med i fest hos Bindefält och du är med här och sådär. Tackar jag till grejer som du inte kunde tacka jag till förut? Ja, lite så. Därför jag tycker att det är roligt. Jag tycker att det liksom är... Det är en rolig form. Men du flyttar ju från Sagerska, palatset, bara det palatset, till en trea i Täby. Mm. Hur var omställningen att bli liksom en så här, vad vi brukar kalla vanlig människa? Jo, men jag har varit vanlig människa större delen av mitt liv. Så att jag tyckte det var ganska skönt i den meningen att jag trivs. Jag trivs väldigt bra att komma över i något nytt. Jag tror att den stora omställningen var ju att gå från ett liv som var planerat ner till minsta kvart. Ja. Till att helt plötsligt vara en tillvaro där det var så liksom fritt och öppet. Jag skulle ju då sätta mig och skriva en bok. Det är ju ett helt annat tempo, det är en helt annan koncentration, helt andra dagar. Så det kanske var liksom det mest spännande. Det blev en omställning. Mm. Du pratade om det i ditt sommarprat tidigare veckan också, just det här vanliga livet. Mm. Hur du upptäckte det när du inte klev ut ur garderoben, men du öppnade garderoben. Ja. Och såg att du har ju rätt tråkiga kläder. Ja. Som bara funkar som statsminister. Ja. Och bara ett par jeans. Just Är det de där? Nej,
Du har köpt nya? Jag har köpt ett par till. Ja. Ja. Jag slog till. Varför? Nej, men det är klart att det finns säkert en del män i 50-årsåldern som känner igen sig. Man tycker man har ett par jeans och sen glömmer man att det är så att säga förra årtusendet du köpte dem. Så att, för man tycker liksom jag har de kläder jag behöver. Ja. Och sen blev det liksom jobbet som tvingade fram kostymer. Och så hade jag massvis med varianter på det då. Så att det var en prövning att helt plötsligt ha mer fritid, jobba, sitta och skriva. Kan man inte göra i mörk kostym, men man kan. Men ens barn tror jag att man är galen. Så jag tycker också att man liksom blir lite en annan människa när man får på sig en kostym. Man blir lite stramare och striktare. Ja, det ligger något i det. Så det kanske är skönt att ha vanligt tröja och ett par jeans. Ja, absolut. Det blev helt enkelt att köpa till lite nytt och lite annorlunda, så kan man säga. Men du, det var ju inte ens ett år sedan ni förlorade valet. Vi kan ta och titta på kvällen då ditt gamla liv tog slut. Jag kommer till våren att överlämna ordförandeskapet till Moderaterna till en efterträdare. Jag vill tacka för den tid som har varit. Och jag vill önska det här fantastiska partiet och alliansen all lycka i framtiden. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Fredrik, det är ju väldigt dramatiskt. Vad känner du när du ser det här klippet? Ja, det var en väldigt känslosam stund. Valrörelser är oerhört intensiva. Vi kämpar för vårt liv. Och sen vet vi där vi står på kvällen, bara någon timme innan det här, inte exakt hur det går. Så att, det är mycket känslor att hantera. Jag tyckte att det var viktigt också att få säga det jag sa här, att jag har haft en fantastisk tid och tacka för alla de som har gjort det möjligt. Det var ju ett dramatiskt tacktal, men vad gjorde du efter det här? Jag åkte nog ganska kort efter hem och la mig faktiskt. Man är också ganska utmattad. Jag har ju bedrivit valrörelse i månader när detta sker. Och jag visste dessutom att när jag vaknar imorgon då börjar jag ett nytt liv med massvis med nya krav som liksom bygger på att jag tar olika initiativ. Så men det var ju ett ganska, det var ju ett väldigt osäkert parlamentariskt läge direkt efter valet. Och jag vet att jag satt där hemma och tänkte, man kände sig nästan övergiven och lite sviken. Jag tror att många som man har pratat med oavsett politiskt läge kände också. Var det helt självklart att kliva av i det där läget? Absolut. Därför att hade jag fortsatt så måste jag göra det i akt och mening att bygga ett nytt initiativ. Bygga upp i opposition någonting som kan vinna 2018 och sen ta ansvar för det. Det var helt enkelt ett beslut om att fortsätta i 8 år eller att kliva av. Och det var enkelt för mig. Jag hade sagt svenska folket hur vi såg på förutsättningarna. Röstresultat ska respekteras. Det spelar roll hur man röstar. Det får konsekvenser. Nu klämtar klockorna för oss här. Ja, ni har tajmat fint, tycker jag. Men hur har den här sommaren varit? Du och jag har ju jobbat många somrar här. Vi är inte ihop, men jag jobbar varje sommar. Och så här. Men det här har du haft ledigt, antar jag? Nej, det kan jag inte påstå. Jag har skrivit min bok och därefter har jag under juli läst in den som ljudbok. Ja. Vårt bokläsande har ju förändrats jättemycket. Ja. Och bland annat är det många som lyssnar. Och då bad de mig att, eftersom du skriver så mycket om ditt eget liv, att du också läser in din egen bok. Ja, det tyckte alla var en jättebra idé tills de berättade att det kommer göras 2 veckor mitten av juli. Ja. Ja, så jag har suttit i en ljudstudio. Så jag har nog jobbat en del faktiskt också. Men det har hunnits med bad och annat också. Ja. Och sommarprat. Och sommarprat. Och det ska inte heller underskattas. Nej. Det behöver man förbereda. Det är jättekul. Och du sände live. Det är inte många som gör det. Nej, hur var det då? Ingen faktiskt. Ja, jag tycker att live, det tillför en nerv. Ja. Då måste jag liksom veta att nu hörs det direkt. Alla missar kommer ut direkt. Det skärper mina sinnen. Det har alltid fungerat bra för mig att köra live, att hålla fria tal. Det var ju en sägning där som fick lite snurr på sociala medier om hat. Ja. Att det är svårt att hata lagom. Ja. Och sådär, och, som handlar om motsättningarna i Sverige. Ja. Och sådär. Är du orolig över de ökade motsättningarna i landet? Ja, det bör man alltid vara. Motsättningar mellan människor är bland det största problem vi har. Och det är viktigt att kunna hantera ordet hat, tycker jag. För att när det handlar just om hat och det jag försökt säga är att den som börjar hata har svårt att sätta gränserna. Mm. Och hat leder till våld. Det leder vi.